Hej, jag heter Josefina Salén. Jag jobbar med cirkulär omställning på RISE och jag står här utanför SKFs huvudkontor. Idag ska vi träffa Victoria van Kamp som är CTO på SKF och höra om hur de jobbar med affärsmässighet, hållbarhet, cirkularitet och digitalisering. Och det som är häftigt med SKF är att för dem hänger de frågorna helt naturligt ihop. Och det ska bli jättespännande att höra mer om hur de berättar om det. Så att, kom med in! Hej Victoria! Victoria van Kamp, du är CTO på SKF. Hej! Fantastiskt kul att få träffa dig och höra om er verksamhet. Jag tänkte att, kan inte du bara först berätta lite, vad är er affär? Liksom? Vad gör man på SKF? Vad man gör på SKF? SKF är ju ett gammalt stort industriföretag. Vi finns över hela världen, vi har huvudkontor i Göteborg. 42 000 ungefär anställda kan man säga. Vi har funnits sedan 1907. Och man kan väl säga, jag vet att alla säger kullager när man kommer till SKF. Men nu ska jag visa någonting här. Här finns inga kulor i den här. Det finns bara rullar. Det här är ett rulllager. Så det finns flera olika sorter. Och det är det ni säljer? Ja, det är väl, man kan säga, så här. Det är det vi producerar. Vad vi säljer, det är nog faktiskt pålitlighet och funktion. Som i och för sig då kommer via att man köper den här typen av produkter. Men man köper även inbyggnadsråd, design, övervakning, service, kanske utbyte och till och med ibland refurbishment eller uppputsning efter användning och montering tillbaka igen. Och jag har förstått att man betalar inte alltid för själva den här fysiska delen, eller utan man kan, ni tar betalt, era affärsmodeller kan se ut på flera sätt. Vi har många olika affärsmodeller och det är lite egentligen är det vad som passar bäst för kunden och vad man kan mäta naturligtvis. Därför att det är ju lätt och kanske alla kan hålla med om att man kan dela på ett värde och jo, det verkar en bra idé. Men sen gäller det ju att kunna mäta detta. Och till och med kunna rapportera in det till skattemyndigheterna. Annars kommer det inte att fungera. Intressant. Hur är det här med kunderna? Liksom, hur ser efterfrågan ut på den här typen av lösningar när ni säljer rotation som tjänst? Är kunderna med? Förstår de det? Eller hur? Ja och nej ska jag säga. Det är fortfarande lite tråkigt att den största marknaden för den typen av kontrakt kan vi väl kalla det för. Det finns i Sydamerika. Fortfarande. Och även i Kina. Kina, där är man verkligen på nya modeller. Mm. Det tog lite länge att komma igång kanske där. Men jag förstår också, jag har all respekt för svårigheterna. För att i en sån här modell, det är just det där. Hur mäter man de där förbättringarna som blev då? Mm. Var det bara för SKF? Eller var det något som vi gjorde och hur mycket kom från vilken? Det är inte så lätt. Nej. Att göra och komma till den typen av modeller. Och du var inne på det också för att en annan oerhört relevant och viktig fråga är ju det här med era leverantörer i sammanhanget. Då. Hur finns det, är de med på banan eller hur ser det ut där? Mm, det är väl, vissa av dem absolut är med på banan. Det kanske de stora stålföretagen är väl ganska bra ska jag säga. Men fortfarande, jag skulle se att det här med partnerskap. Det är ett annat sätt att arbeta på. Det betyder att man kommer ju inte med en katalog så här, det här eller med liksom det här är mitt erbjudande, varsågod, ska du köpa eller inte. Utan ett partnerskap betyder att man tittar på ett gemensamt problem eller en gemensam utmaning och tillsammans tar fram en lösning. Och det där med tillsammans, det är många som säger det men det verkar väldigt svårt att komma dit. Och varför man är rädd att man ska tappa sin IP, alltså man kanske har någon patent eller någonting som man är rädd att man förlorar i det här samarbetet eller man tror att ett stort företag som SKF ska bara äta upp en. Men jag måste säga att det finns väl alltid risker i samarbete, men det finns ju risker i att inte samarbeta också. Och bygger man upp ett partnerskap
då gäller det att vinna tillsammans och göra det snabbt. För annars spelar det ingen roll om man har kontroll på sin intellectual property. Man blir sist och det räknas i dagens ekonomi. Du pratar ju mycket om partnerskap och att jobba tillsammans där. Har du några tips för dem som vill, så här, ja, hur gör man det? För det är inte så självklart hur man får till det där. Det är svårt att få till partnerskap kanske mellan säljare och inköpare. Eller genom att man säger den mer vanliga dagliga kontakten. Jag tror att det är så här att för att komma till riktiga partnerskap, det är då man behöver prata, kanske inte alltid med teknikchefen, då blir kalendern lite full. Men man kan behöva se hur kan man komma till andra kontakter på ens leverantör eller ens kund. Och ha diskussioner om gemensamma, lite långsiktiga. Det måste inte vara 2050, men kanske vart är ni på väg och vart är vi på väg på 2-3 års sikt. För det är då man ser, liksom, då kan man prata gemensamma utmaningar. Och från gemensamma utmaningar så brukar man kunna komma till hur kan vi då tillsammans lösa den där utmaningen. Det är en fråga vi inte har pratat om bara, det är ju det här med mål också. Hur jobbar ni med mål kopplat till både hållbarhetsfrågorna och kanske liksom, hänger de ihop med affärsmålen eller hur ser det ut? Ja, det gör de. Vi har som uttalat mål för vårt företag att vara CO2-neutrala 2050 i hela värdekedjan. Det betyder alltså även hur våra kunder använder våra produkter. Det kommer bli svårare. Ja, det är svårare. Men det gör att vi redan idag driver produktutveckling mot det. Mot lågfriktionsprodukter, mot beräkningsverktyg som kan jämföra olika lösningar mot varann. Så att det där, ett sånt mål har genast en omedelbar effekt på utvecklingen idag. Ja, det är ett väldigt tufft mål också. Alltså just att gå in i någon annans del och i era leverantörers delar. Varför satte ni ett sånt mål? För att pusha oss själva på riktigt. Det är ju 2050, visst det är det. Så det är, vi har lång tid på oss. Men det kommer ju att ha avgörande betydelse för vilka områden vi ger oss in på. Vilka kunder vi väljer att samarbeta med. Det måste det ju göra faktiskt. Det är ju en fråga som vi inte pratat om så mycket. Men just de interna förutsättningarna. Både det här med människor och system och allt det, vad det kan vara för någonting. Är det bara att köra på? Eller så att nej, det är det inte. Nej. Men sättet vi jobbar på är väldigt, vi kan säga att det är väldigt kundstyrt och det är inte för att det är kortsiktigt. Men vi har precis levererat korrosionsbeständiga lager till en stor stålverkskund. Och det var en produkt vi tog fram på 12 månader, vilket var nästan omöjligt. Eller det skulle nog folk ha sagt för 12 månader sedan. De här skickades iväg, jag såg dem själv, de gick iväg för 2 veckor sedan. Hur gjorde vi det? Jo, från början, först höll vi på, jag tror att det var 3 år att klia oss i huvudet om korrosionsbeständiga lager. Det finns ju hur mycket som helst. Jag menar, här har vi korrosion i pappersbruk, i allt, nästan allt som rör sig finns det korrosion i. Och det är ju inte samma korrosion, det är ju olika miljöer överallt. Så, ska man lösa allt på en gång, då kommer man ingen vart. Och det var därför vi stod och stampade i 3 år och gjorde massa små utredningar här och där. Och kom ingen vart. Sen så vände vi på kuttingen och så sa vi okej, här finns en kund. Ett stålverk. Precis, vi vet precis hur miljön ser ut. Vi vet precis vad som går sönder. Nu ska vi leverera dit prototyper på 12 månader. Och det gjorde vi också. Mm. När man väl gör det, då är det mycket lättare. För då ser man att den lösningen kommer faktiskt att fungera på 10 andra stålverk också. Och den kanske till och med går med ett par tweaks. Så går den att använda i någon annan miljö eller till och med utan tweaks. Men det är mycket lättare att börja med något som är konkret än att börja med en mer abstrakt frågeställning. Och det här är ju också ett bra, både kopplat till forskning och kopplat till företag. Vi brukar alltid säga att bara börja och göra någonstans så lär man sig under tiden. Så att man ser vilka problem som är relevanta under tiden. Det är inte mindre vetenskapligt att göra så. Nej, absolut inte. Verkligen inte. Stort tack Victoria för den här stunden med dig. Oerhört intressant. Och tack för att du vill dela med dig av din och er kunskap och det ni jobbar med och era kloka inspel och råd.
Tack så mycket. Det är fantastiskt att en sån här 114 år gammal produkt kan fortfarande ha intresse. Ja, det är häftigt. Ja, då har vi träffat Victoria van Kamp på SKF. Och tre saker som jag tog med mig var att dels det här med partnerskap pratade hon mycket om. Man kan inte förändra affären och man kan inte nå hållbarhet på ett bra sätt om man inte jobbar tillsammans. De jobbar med sina kunder och med sina leverantörer och det är oerhört viktigt i det här. Och att man också kan tänka på att bara sätta igång och göra. Inte vänta utan hitta någon som man vill jobba med och jobba tillsammans med dem och lära sig av det. Den tredje grejen som är riktigt intressant med SKF är ju att deras mål innefattar inte bara dem själva utan den påverkan som deras produkter gör under hela sin användning och i sin tillämpning och även leverantörsledet. De tre grejerna. Tack för mig!